tips från coachen med André Wikström. André. Hej. Hej. Moderaternas partisekreterare Sofia Arkelsten i blåsväder nu sedan hon tackat ja och åkt på bjudresor med oljebolaget Shell och andra. Har du åkt på bjudresor, André? Mm. Jag vill bara först säga att den här Sofia Arkelsten är också utsatt för ett mediedrev som är sponsrat av Aftonbladet. Okej. Okay. Ja, men har du inte svarat? Har du varit på bjudresor? Va? Jag själv är alltså hudterapeut. Ja. Och tittar på Annika till exempel. Så hon har ju en sån där hy man får när man är mamma och stressad. Mamma stressad? Mamma stressad, ja. Så vad är det för hy då? Det är sån där när man sover dåligt på natten. Man har ungar som skriker. Det blir det torrt och knastet torrt. Riktigt, hon är torr som fnöske. Men det är väl bara att ta lite salva på? Ja, det är det. Man får först lite sån här borttagningsjux och sen sätter man på lite sån där mylla. Och lite lera, torra löv och torv. Och sen torv också? Och sen gnidar man in det. Och sen det låter obehagligt. Ja, det är obehagligt. Men det... Ska det vara obehagligt? Ja, resultatet. Men du, tycker du att det är något att avgå för när man, man åker på en bjudresa? Vad är en muta? Vad är en muta? Ja. Vad är en muta? Vad är en muta? Vad är en muta? Ja. Andrea. Andrea. Fortsätt gärna. Men du, hur vanligt är korruption? Hur vanligt är korruption i Sverige då? André. Anders, nu ska du få en liten grej av mig. Det här är ingen mota. Jag kräver ingenting i gengäld, Anders. Det här ska du få nu. Okay. Här ska du få lite. Ja. Lite. Tack. Ska du få lite sån här? Ja. I believe in miracles. You sexy thing. You sexy thing. André Wikström, tack så mycket.